En ny könslag ser ut att snart röstas igenom, trots att nästan ingen verkar vilja ha den. Vad innebär det egentligen att få välja sitt eget kön? Varför är det viktigt att just minderåriga ska få lov att göra detta? Och vad händer med ett samhälle där allt fler medborgare har olika juridiska och biologiska kön? Dessa frågor tar jag upp i veckans video om könslagen. Goda nyheter! Nu kommer intervju- och samtalsprogrammet 100% tillbaka med en helt ny säsong. Ni kan se det första direktsända avsnittet där Sara Skyttedal berättar allt om sitt nya parti och sina nya planer redan på måndag. Vi streamar live. De andra avsnitten kommer att börja spelas in nu under de kommande veckorna och det finns länkar både till var ni kan se detta spektakel och anmäla er som publik till flera av avsnitten som vi spelar in. Allt detta finns i videons beskrivning, för snart kommer 100%. Uppskattar du mina filmer så hjälper du mig att kunna fortsätta göra dem om du stöttar mig via något av betalningsalternativen här nedanför. Det är endast tack vare ert generösa och frivilliga stöd som jag kan fortsätta att utveckla denna kanal, så ett stort tack till alla de av er som bidrar. Idag talar jag om kamp, om konflikt och om kön. Häng med! Den animerade tv-serien Transformers från 1984 skildrar hur en främmande kultur tvingas dölja sin sanna identitet genom att förklä sig i mer bekanta former. TV-serien lanserades i samband med att det amerikanska förbudet mot reklam riktat till barn upphävdes, och Transformers kamp för rättvisa och erkännande fick därför snabbt ett enormt inflytande över hela den västerländska ungdomskulturen. På liknande sätt präglas den i Sverige just nu känsliga frågan om könsidentitet av konflikter mellan olika gruppers rättigheter respektive skyddsbehov. Låt mig inledningsvis klargöra att denna video inte riktar någon kritik mot vuxna transpersoner eller deras demokratiska rättigheter. Denna grupp är både sårbar och utsatt och deras lidande bör tas på stort allvar. Videon är istället inriktad specifikt på den nya könslagens utformning och hur den politiska opinionsbildningen kring denna fråga ser ut. Den svenska könslagen, eller som lagförslaget egentligen kallas, förbättrade möjligheter att ändra kön, har debatterats under flera års tid och lades fram för första gången av Socialdemokraterna redan 2018 med stöd av Miljöpartiet. Det var dåvarande socialminister Annika Strandhäll som la fram det första förslaget, påhejad av koalitionspartner Miljöpartiet ska man nog tillägga där. Och då kunde man i det förslaget från 12 års ålder kunna byta juridiskt kön. Dessutom så skulle man inte behöva kontakt med vården och man skulle från 15 års ålder inte heller behöva samtycke från föräldrarna. Under parollerna att byta juridiskt kön ska bli snabbt och enkelt och att Sverige borde vara ett land i framkant när det gäller transpersoners rättigheter föreslog alltså Socialdemokraterna att barn från 12 års ålder skulle ges rätten att byta juridiskt kön utan utredning, samt att 15-åringar skulle tillåtas genomgå kirurgiska ingrepp utan målsmans samtycke. Förslaget drogs tillbaka efter hård kritik men har i förändrad form återlagts fram av Moderaterna och Liberalerna. Det nya förslaget innebär bland annat att åldersgränsen för juridiskt könsbyte sänks från 18 till 16 år samt att man från 18 års ålder tillåts genomföra kirurgiska könsbyten utan tillstånd från Socialstyrelsen.
Ja, och i korthet så innebär det här förslaget att åldersgränsen för att ändra juridiskt kön sänks från 18 till 16 år. Men då så krävs det medgivande från vårdnadshavaren. Dagens krav på en könsdysfori-diagnos, det avskaffas och istället så ska det räcka med ett intyg från vården. Och för den som ska genomgå ett kirurgiskt könsbyte så ska det inte längre krävas tillstånd från Socialstyrelsen. Även detta förslag är djupt impopulärt. Både Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna är uttalade motståndare och bland moderata politiker sägs hela 80% vara emot förslaget. Inom Moderaterna är det ett särskilt starkt motstånd. Thomas, hur starkt är det där motståndet egentligen? Nej, men det är starkt. Alltså när man ringer runt i Moderaterna så är det ute i partilandet. Man pratar med kommunalråd, ordförande i olika tunga partidistrikt så beskriver de hur antingen är man emot eller så finns det i bästa fall en avvaktande inställning. Det är väldigt få som försvarar det här öppet. Och även inom riksdagsgruppen, de som nu ska rösta igenom det här förslaget, är det ett starkt motstånd. Även inom vänsterblocket är missnöjet stort. Bland annat har Annika Strandhäll nu helsvängt i frågan och kritiserar tillsammans med Kvinnoförbundet både regeringens nya förslag och Socialdemokraternas stöd. Och detta gör man med orden “Det är tokigt, ärligt talat”. Att Annika Strandhäll och hennes S-kvinnor står på samma sida som Sverigedemokraterna, det har väl aldrig hänt förut? Inte heller väljarna vill ha den nya könslagen. Enligt opinionsundersökningsföretaget Demoskop stöttar endast 19% av svenskarna förslaget och nyligen gick 54 tongivande debattörer ut med det tydliga uppropet “Vi vill inte ha den nya könslagen”. Dagens Nyheters kolumnist kallar istället förslaget för ett juridiskt steg mot ett medicinskt haveri. Och i ett upprop i Expressen så skriver debattörer som Agnes Wold och Margot Wallström så här. Det krävs inte mycket fantasi för att inse att en 16-åring som tillåts byta kön i pass och handlingar och vid 18 års ålder söker sig till transvården kommer bli svår att neka behandling. För att överhuvudtaget kunna lägga fram förslaget har Moderaterna och Liberalerna varit tvungna att runda sitt eget regeringssamarbete och söker nu istället stöd hos vänsteroppositionen. Men eftersom regeringspartierna inte har kunnat enas om den nya lagen så valde Liberalerna och Moderaterna istället att driva igenom den direkt via socialutskottet. Så hur kommer det sig egentligen att moderater och liberaler till varje pris vill genomdriva ett förslag som i stort sett ingen vill ha? Om det är så här mycket kritik och så här mycket diskussion, varför kommer det gå igenom? Ja, det handlar om partidisciplin och partipiskan. När den viner så rättar ledamöterna in sig i ledet. Den nya könslagen beskrivs av sina anhängare som en frihetsreform för rätten att vara den man är. Detta mantra trummades återkommande hem av Jakob Olofsgård som är folkhälsopolitisk talesperson för Liberalerna när han nyligen intervjuades i Svenska Dagbladet. Det handlar om att varje människa ska äga rätten att vara den man är. Det man vill som människa, det är ju först och främst bli bekräftad som den man är. Varje individs egen rättighet att vara sig själv. Jag vill ju bli respekterad för den jag är. Ge den rätten till mig. Olofsgård anför även transpersoners utsatta tillstånd som ett argument för lagen. Detta med förhoppningen att en snabbare process för att byta juridiskt kön ska minska gruppens självmordsbenägenhet. Verkligheten är så otroligt komplex för de här personerna. Eftersom psykisk ohälsa och suicidproblematiken är så gigantiskt stor i den här gruppen och att man verkligen efterfrågar och efterlängtar att kunna skilja på juridiskt och medicinskt så är det här för oss liberaler en absolut självklarhet. Det är sant att transpersoner är en utsatt grupp som bör både skyddas och stöttas av samhället.
Detta betyder dock inte att snabbare och tidigare könsbyten för minderåriga är en självklar och oproblematisk lösning på dessa problem. För det första så finns det inget vetenskapligt stöd för att könsbyten skulle minska denna grupps självmordsrisk. Tvärtom konstaterar en aktuell finsk studie att könsdysfori i sig verkar varken förutsäga den övergripande orsaken eller självmordsdödligheten hos könsrefererade ungdomar. Huvudsaken till dödlighet i denna grupp är psykiatrisk sjukdom och medicinsk könskorrigering har ingen inverkan på självmordsrisken. Även Socialstyrelsen har sedan februari 2022 ändrat sina rekommendationer och manar nu till återhållsamhet med till exempel hormonbehandlingar eftersom det ännu inte går att dra några säkra slutsatser om behandlingarnas effekt och säkerhet utifrån vetenskaplig evidens. Den anrika brittiska tidningen The Times går ännu längre och beskriver nu könshormonella behandlingar som rent kvacksalveri. Samtidigt har antalet tonårsflickor som upplever sig lida av just könsdysfori ökat explosionsartat med över 2300% på 10 år. Vilket överläkaren och psykiatriprofessorn Mikael Landén beskriver som en social smitta med allvarliga konsekvenser. Den här könsideologins spridning, den tog fart omkring 2011, 12, 13 så här. Och den har redan fått väldigt allvarliga konsekvenser i form av en dramatisk ökning av tonåringar, främst flickor, som då upplever könsdysfori. Och så här liknande fenomen av social smitta har vi sett många gånger genom historien, så det är inget nytt. Men skillnaden denna gången är att den behandling med kirurgiskt borttagande av kroppsdelar och livslång hormonbehandling som medför sterilitet är oåterkallelig. Denna bild bekräftas även av den amerikanske socialpsykologen Jonathan Haidt, som i sin nya bok The Anxious Generation beskriver det ökade antalet könsdysfori-diagnoser som just en social smitta, vilken förstärks av sociala medier. There's a recent growth in diagnosis of gender dysphoria that could also be related in part to social media trends. Well, gender dysphoria refers to people who are uncomfortable with their gender because they feel they have a deep internal sense that they're really the sex other than the biological sex that they were born in. It's a real thing. It's great that society is open to people changing, but it has to be done very carefully. Tell me more. So there's very important older research by Nicholas Christakis and James Fowler, and they were able to see that if one person takes up smoking, their friends are more likely to take up smoking. But actually so are their friends, and even friends. So the things we do spread out through social network, we affect each other. Where it just turns out, in many communities, the more anxious and depressed you are, the more you get support. The more extreme your symptoms, the more you get likes and followers. Of course, it's good to destigmatize social mental illness. We don't want people to be ashamed, but boy is it a terrible idea to valorize it. But we get it for dissociative identity disorder, and it seems to be the case for gender dysphoria as well. Beskrivningen av det ökande antalet könsdysfori-diagnoser som en social smitta, vilken förstärks i sociala medier, bekräftas även i journalisterna Karin Mattisson och Carolina Jemsbys aktuella transbok Ånger. När du kommer ut som trans, då är du modig. Du hyllas av transgemenskapen. Du får tusentals likes och kommentarer på dina inlägg. Du badar i kärlek och bekräftelse. Men när du senare inser att det var ett misstag, att inget blev bättre av ett könsbyte, då är du paria. Ingen vill hylla dig. Du är en obekväm sanning som inte borde finnas. Vården vill inte veta av dig eftersom du är ett levande bevis på deras bristande professionalism. Dina transvänner tar avstånd eftersom din blotta existens är ett hot mot allt det de tror på. Och alla andra som tyckte det var lite coolt med en transvän som bevisade hur frisinnade och fördomsfria de är, tycker att du är obekväm och krånglig. Ingen vill veta av en ångrare. Antalet barn och unga som söker vård för könsdysfori i Sverige har ökat markant de senaste 5 åren.
I Stockholm tog man förra året emot 216 remisser jämfört med 47 år 2014. Läkare, psykologer och föräldrar till transpersoner uttrycker en allvarlig oro för vården som bedrivs på utredningsteamen runt om i landet. Man skriver att utredningen av barn och unga med könsdysfori går för snabbt och inte är tillräckligt omfattande. Och att förekomsten av ångrare förnekas eller negligeras. Vidare skriver man: det går inte att utesluta att könsdysfori kan smitta på samma vis som ätstörningar och andra självskadebeteenden. Mattisson och Jämsbys bok kullkastar även föreställningen att just snabb och tidig transvård skulle vara gynnsam. Forskning har visat att 80% av alla minderåriga som identifierar sig som trans kommer att återidentifiera sig i sitt biologiska kön efter puberteten. Många kommer istället ut som homosexuella i samband med eller efter puberteten. Med stopphormoner fortsätter nästan 100% med könsbekräftande hormoner, vilket innebär att behandling riskerar att befästa en transsexualism som annars hade försvunnit. Det här är ju unga människor och många av dem är djupt plågade, ofta av andra saker än könsdysfori som kommer till senare i processen. Och denna fixering vid att det är könsdysfori som är det primära lidandet, allting annat är sekundärt, det är så som narrativet har varit. Det gör ju att vi inte kan hjälpa de här personerna i vården. Och att så unga personer som 16 år då nu smidigt ska få byta juridiskt kön kommer förstärka det här fenomenet. Det är väldigt oroligt för de ungas hälsa. Det finns i nuläget helt enkelt inget vetenskapligt stöd för att utsatta unga människor långsiktigt skulle hjälpas av den nya könslagen. Däremot riskerar den nya könslagen att skapa mycket svåra målkonflikter i hela det övriga samhället. Könslagens förespråkare trivialiserar konsekvent förslaget som både återhållsamt och som väl genomlyst. Faktum är också det att vi har haft en lagstiftning i Sverige sedan 1972 som ger möjlighet att ändra sitt juridiska kön. Så alla de här utmaningarna som Sara Kullgren nu lyfter fram och som KD försöker förstora upp, de har vi redan idag i svensk lagstiftning och i praktisk tillämpning, och de hanterar vi. Vi har ju lyft det här i socialutskottet i riksdagen, de här farhågorna. Vi har haft hearings där man fått lyfta det här och de här, vi har verkligen tuggat igenom Andreas, de här farhågorna som du lyfter. Man hänvisar även återkommande till att motsvarande lagstiftning redan genomdrivits i de övriga nordiska länderna. Och för det tredje så är det här en reform som vi är sist i Norden med att genomföra. Övriga nordiska länder har moderniserat sina lagstiftningar, erfarenheterna från de länderna är goda. Denna argumentation ignorerar dock dessa länders växande kritiska opinion. Det faktum att det finns en växande kritisk opinion i andra länder som redan har infört det här också med förenklat juridiskt könsbyte, det tror jag också spelar roll. Det finns läkare och psykiatriker som varnar för det här även i andra länder. Oavsett hur genomtuggad och bagatellartad man nu försöker beskriva könslagen som, så skapar förslaget en hel serie mycket komplexa målkonflikter. En ökande andel medborgare vars juridiska kön speglar deras upplevelse snarare än deras biologiska kön leder till exempel oundvikligen till försämrad trygghet i traditionellt könsskyddade miljöer. Hur förväntas till exempel biologiska kvinnor förhålla sig till juridiska kvinnor med manligt biologiskt kön i omklädningsrum, i idrottssammanhang eller på kvinnliga fängelser? Alltså dels finns det ju såklart en risk för övergrepp, och om man kollar på fängelse till exempel så kan övergrepp för att en man plötsligt missbrukar det här juridiska köninstrumentet och definierar sig som kvinna, kommer in på ett kvinnofängelse. Ja, det kan ju vara en man som är en dömd sexualbrottsling som under sin tid i fängelse ändrar sitt juridiska kön och kräver att bli förflyttad till kvinnofängelse. Men har du något belägg för att det skulle vara så? Någon statistik som säger att det här är någonting som skulle kunna vara ett problem? Det finns ju flera sådana fall. Det är inte så att det inte har uppstått problem, utan det har ju skett våldtäkter av män som identifierar sig kvinnor i kvinnofängelse. Liksom. Samtidigt ställer en individs juridiska kön krav på omgivningens erkännande och kommer ytterst att backas upp av både våldsmonopol och rättsapparat
i samband med upplevda kränkningar, där till exempel så kallad transfobi getts straffrättsliga påföljder. Det finns rättsfall. Det finns en pappa som har suttit 6 månader i fängelse för att han kallade sin dotter för en dotter. Det finns ett fall i Sverige där en pappa har förlorat vårdnaden om sin dotter för att han kallade sin dotter för en dotter. Utöver detta har både Polismyndigheten, Åklagarmyndigheten, Ekobrottsmyndigheten och Brottsförebyggande rådet uttryckt oro över att lättillgängliga nya personnummer och identiteter riskerar att kunna missbrukas av kriminella. Instanserna avstyrker lagförslaget i föreliggande skick och anser att man bör avvakta med lagstiftningen i denna del tills relevanta åtgärder sätts in för att undanröja möjligheter till missbruk. Samtliga av dessa komplexa målkonflikter bagatelliseras alltså av könslagens anhängare med motivationen att man helt enkelt ämnar täppa till eventuella problem när de väl dyker upp. När sådana här dyker upp då, så när man genomför lagförslag så är det ju självklart så att då får vi vara där och täppa till de hålen och se till så att det fungerar. Samtidigt som problemen spelas ner och frågan skickas på snabbspår för godkännande av riksdagen så vägrar partiföreträdare för både Moderaterna och Liberalerna konsekvent att debattera frågan i offentlig media. Och detta är helt i linje med den aktivistiska strategi som ligger bakom den nya könslagen. Att pressa politiska partier till att under tystnad hasta fram djupgående förändringar i samhällets syn på kön och rätt är en välbeprövad strategi som utvecklats av resursstarka hbtq-lobbyorganisationer. Ett konkret exempel på detta är rapporten “Bara vuxna” God praxis för rättsligt könserkännande för unga som tagits fram av den globala juristfirman Dentons för den internationella identitetspolitiska aktivistorganisationen IGLYO. Dokumentets uttalade syfte är att vägleda transaktivistiska grupper rörande hur man genomdriver lagändringar som möjliggör för barn och unga att ändra sina juridiska kön utan föräldrars eller myndigheters godkännande. En av strategierna som rapporten rekommenderar är att bädda in transfrågorna i andra populära reformer med den uttalade förhoppningen att detta ska erbjuda ett beslöjande skydd när det saknas demokratiskt stöd för de frågor man vill driva. Rapporten uppmanar även till att aktivt undvika medial granskning av de faktiska frågor man driver och betonar att man istället bör lyfta fram utvalda transpersoner för att förankra påverkanskampanjen emotionellt hos politiker och allmänhet. En grej som jag tyckte var bra när vi byggde bänken, det var ju att du nästan lovade att du skulle göra en tradition om att bjuda hem tongivande regnbågspersoner inför Pride-galan. Låt mig än en gång understryka att denna video alltså varken riktar någon kritik mot vuxna transpersoner eller deras rätt att äta köttbullar med statsministern, men detta klipp illustrerar exakt den typ av mjuk påverkansstrategi som rapporten förordar. Moderaterna hemskt gärna vill uppfattas som mer engagerade i hbtqi-personers rättigheter än Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna. Om inte annat så kan det gå hem hos liberala storstadsväljare. Parallellt med denna emotionella kommunikation driver rapporten tesen att stater bör vidta åtgärder mot föräldrar som hindrar unga transpersoners identitetsutveckling genom att vägra ge föräldragodkännande när så krävs. Detta innebär inte bara ett underkännande av föräldraansvaret, utan uttrycker även en direkt auktoritär ambition som står i bjärt kontrast med rörelsens emotionella mediestrategi. Märk väl att jag alltså försvarar rätten att vara trans och att byta kön. Jag känner autentisk empati med transpersoner och deras lidande, och jag har faktiskt flera personliga vänner som har just bytt kön. Denna utsatta grupps intressen bör värnas. Men att låta minderåriga snabbare byta juridiskt kön är inte att värna denna grupps intressen,
utan uttrycker en ideologiskt motiverad legislativ vårdslöshet som påminner om när den ökända gymnasielagen tvingades igenom av förment omsorg om de unga afghanska män som sedan lämnades vind för våg på samhällets baksida. Jag har talat med flera kloka moderater om just detta förslag och jag förstår att man menar väl, men i denna fråga har partiet hamnat fel. Dels för att en bredare förankring vore både medicinskt, rättsligt och demokratiskt önskvärd, men också för att man faktiskt verkar missbedöma hur den borgerliga väljaropinionen faktiskt ser ut. Men man har ju missbedömt, skulle jag säga, motståndet internt, laddningen i den här frågan. För kanske har Sverige här faktiskt en chans att för en gångs skull gå före på riktigt. Genom att inte upprepa våra grannländers misstag utan genom att istället uppvisa återhållsamhet, tålamod och respekt för den folkliga opinionen. Vilket ironiskt nog även är precis de karaktärsdrag som skiljer goda Transformers från onda Transformers. Om du uppskattade innehållet i denna video så hjälper det mycket om du delar den med dina vänner och kanske till och med stöttar mitt arbete via något av betalningsalternativen här nedanför. Dela även gärna med dig av dina egna åsikter och erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför, men jag ber dig att alltid vara artig. Jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson och jag anser att könslagen bör stoppas. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.